idag är vi intervjuade av team från Games Design Award den här kommande våran. Prototyp på vårt examensarbete som vi har gjort under våren. Vad är Games Design Award för någonting? Det är en tävling man kan söka för innovatörer. Man har lösningar på problem runt om i världen som man vill uppmärksamma och få ett startbidrag för om man vill fortsätta utveckla. Och ni har gjort det här på ert examensarbete som, vad handlade det om? Det handlade om att återvinna engångshandskar i hälso- och sjukvården och hur vi kan minska miljöpåverkan och vårt klimatavtryck. Men även skapa en självständighet för hälso- och sjukvården. Hur gick den här processen till med att söka James Dyson Award? Det gick till att vi fick summera vårt projekt och ta ut nyckelord och nyckel. Key features av vårt resultat. Och så att vi kan så att vi sätta in vår lösning och visa att det ett bidrag som kan gå långt tävlingen. Och ni har nu gått igenom den svenska delen av tävlingen här. Och det har gått bra, förstår jag. Ja, det har gått bra. Vi har kommit på andra plats i Sverige och har nu gått vidare i den internationella delen av tävlingen. Ja, varför gör vi den här videon just nu? Ja, den gör vi för att visa på jag skulle säga vilken kvalitet vi ändå har i vår utbildning här på ETH och vad vi kan uppnå genom att följa de processerna vi lär oss i utbildningen. Men också för att se hur långt vi kommer och vad vår idé och vår innovation tar oss i det här. Att jobba med företag runt omkring Karlskrona och även i Sverige. Mm.